fulla av alla utmaningar och möjligheter och kanske också problem, någon tänkte, när de hört Bo Dahlbom och Anna Breman. Vi fortsätter här och vi fortsätter att djupdyka just i privata sektorn. Vilka? Jag vill gärna se möjligheterna och utmaningarna. Så vi har en hel del vi kan diskutera här framöver. Jag heter Ann-Sofie Sjöberg och jag arbetar som teamchef hos TCO för teamet Trygghetssystem, arbetsmarknad och utbildning. Jag ska moderera den närmaste timmen och göra en kort inledning. Och därefter så kommer vi att få höra Karin Kristensson som är utredare hos Finansförbundet. Och vi kommer att få lyssna på Peter Skyhag, kommunikationsstrateg från Journalistförbundet. Ni får också gärna twittra under hashtag framtidens jobb. Och det här seminariet det direkt sänds på tco.se kan man följa. Och vi kommer även att sända via SVT Forum hela konferensen. Jag tänker göra en tillbakablick från mitt arbetsliv. Och jag är ju då en sån här född på 1900-talet. Och jag har en bild framför mig, en löpsedel om det är någon som kommer ihåg den, från 1999, fredag den 17 september. Då jobbade jag på posten som presssekreterare. Då stod det stort uppslag på Aftonbladet. Alla postkontor ska läggas ned. Om det är någon som kommer ihåg den löpsedeln. Alla postkontor. Det var 5000 postkassörer, det var främst kvinnor, som riskerade sina jobb. Och, för man skulle inte längre kunna ta ut pengar. Ni vet, man kunde sätta in pengar, ni som var med då. Betala räkningar eller ta ut pension till och med. Kvar skulle bara bli in- och utlämning av paket. Och jag kan tala om att den dagen var det oerhört rushigt att jobba på postens presstjänst. Det var så många frågor, många var upprörda. Året var 1999. Hur gick det då? Ja, ni vet ju alla att det var ju en serviceomläggning. Postkontoren försvann. Men vad hände med postkassörerna? Några år senare, ett antal år, 4 år kanske, då jobbar jag för TRR, Trygghetsrådet, som stöttar privatanställda tjänstemän till nya jobb. Omställning. Jo, de här postkassörerna, de hade fått stöd då. Och många av dem kunde med kortare utbildning inom ekonomi, det kunde vara lön, redovisning, så gick de vidare som redovisningsassistenter, ekonomiassistenter. Många gick också till olika former av kontaktcenterjobb och helt enkelt jobb där man mötte kunder, olika kundjobb. Så de gick vidare, men det blev någonting helt annat. Nu ska jag klicka fram en liten bild som jag har fått låna här av TRR Trygghetsrådet. Ska vi se här. Jag gick inte att klicka där. Vi klickar manuellt här. Så. Man kan säga att det är som en slags upp- och nedvänd EKG-kurva det här. Hur ser det nu ut här? Ja, vi börjar på 80-talet, eller början av 80-talet. Det var en vd för TRR Trygghetsrådet som sa så här illa kommer det aldrig mer bli. Då blev dryga 7000 tjänstemän uppsagda. För den här EKG visar hur många tjänstemän som har blivit uppsagda inom den privata sektorn. Och ja, så illa kommer det aldrig mer bli. Det stämde inte riktigt. Utan det visade sig sen att det blev ju väldigt många fler kriser. 90-talet, kriset, fastighetskrisen. Vi har på mitt början av 2002, 2003, då är det telekom och IT. En stor kris med, man trodde inte jobben skulle komma tillbaka. Vi pratade om jobless growth. Och sen så kom en ny peak av riktigt verkstadsindustrin 2008-2009. Kort tid. Men vad man kan se från varje gång, blev det bättre emellanåt? Ja, omställningen den flyttades hela tiden och hålls kvar på en ännu högre nivå. Så att det här som handlar om konjunktur är ju en del. Men jag skulle vilja säga att den stora delen också en ständig omställning, en ständig förvandling som sker inom företagen. Det är inom life science, det är inom telekommunikation, det är inom journalistik som vi kommer få höra. Ett antal sektorer, det är jobb som försvinner,
Men som vi också har hört Eva Nordmark säga nu på morgonen, vi har ju lika många jobb som faktiskt tillkommer också. Och det är just det som är den stora frågan, tror jag, för de flesta. Jag stod och pratade just inför ett antal journalister för ett antal år sedan. Att journalistikjobben, var kommer de nya jobben, var det en kvinna som frågade. Vad ska jag göra? Och det är ju där vi hela tiden återkommer till den här frågan. Ja, men vad är det jag ska göra nu när jobben försvinner? För det är ju det vi alla funderar över. Och då vill jag bara påminna just om den undersökning som vi precis har gjort av alla TCO-tjänstemän, där man också säger att ja, jag vill byta jobb och jag tycker det vore intressant. Men vad är det som hindrar oss att göra det? Ja, det är många olika delar. För det första så måste det finnas det här utbildningsutbudet. För många av oss behöver fylla på lite grann. Inte gå 4 år kanske en ny utbildning, men kunna gå in 1 år. Kanske ett halvår på, det kan vara yrkeshögskola, högskola. För vi vill också varva jobb och studier, så det är en viktig del. Sen är ju en annan del att vi inte riktigt vet vad vi vill göra för någonting. Vad tredje säger, ja men jag vill gärna, men vad är det jag ska göra egentligen? Och det här med studievägledning, ja, det är en del som tycker det saknas då inte. Men frågan är om man vet vad man ska vända sig också. För det här, vad vi ska göra, det kanske är det som är framtiden, att det här samtalet, att det är det vi behöver ha kvar, och sen kommer vi sitta och jobba med olika digitaliserade former. Men just den här frågan, vad ska vi göra i framtiden? Entreprenör, starta eget, vad var alla de olika jobben? Big data, arkitekt kanske man ska bli. Jag går och ställer den här frågan som är en appfråga. Jag hoppas alla har laddat ner appen. För det här är ju inte bara vilket jobb man har, men vilken tror ni är den största förändringen just på privata sektorn? Och privata sektorn är ju väldigt stor. Men skriv gärna ner det här och sen något svar på vad ni tror. Så tittar vi på det efteråt när Karin och Peter har gjort sina presentationer. Så nu välkomnar jag Karin upp. Ja, jag har inga bilder, men det kan vara kvar där. Tänkte prata lite om hur framtidens finansbransch kommer se ut. Vilka arbeten som kommer tillkomma, vad som kommer försvinna. Och kanske lite vilken kompetens som kommer efterfrågas av våra medlemmar, Finansförbundets medlemmar i framtiden. För det pratas ju ofta om att allt fler och allt mer avancerade, eller ganska avancerade yrken tas över av digital teknik i finansbranschen. Man kan göra redovisning, rådgivning, uträkningar, administrativa uppgifter digitalt. Produkterna blir mer kundanpassade, det kommer in många nya aktörer, många appar, man kan få precis det man efterfrågar på ett helt annat sätt än tidigare. Och konkurrensen i branschen ändras. Och det här är ju bra. Alltså, det leder ju till nöjda kunder, de får de produkter de vill ha. Det är en viktig drivkraft i teknisk utveckling, omvandling, produktivitetsutveckling och ökat välstånd. Och jag tror att om vi vill ha en modern finansbransch så måste vi vara positiva till det här. Vi vill ha en konkurrenskraftig finansbransch. Vi vill att företagen ska finnas kvar i Sverige. Den fintechutvecklingen som finns idag, där många företag flyttar till Stockholm, det är ju något som vi vill fortsätta med. Men det råder, jag kan tycka att det oftast målas upp en ganska mörk bild av så här att alla arbeten i finansbranschen kommer tas över av datorer. Robotrådgivare är liksom det som kommer tas över vid alla våra medlemmars jobb i framtiden. Och det är klart att nya jobb kommer tillkomma, andra kommer försvinna, men det behöver ju inte ske. Jag tror att så länge vi garanterar att våra anställda är rustade för att möta framtiden, så tror inte jag att arbetstillfällen behöver försvinna. Jag tror inte att framtidens finansbransch är en finansbransch av bara datorer. För att det är ändå en serviceinriktad bransch, vilket jag tror att mycket i privat sektor kommer att komma upp. Liksom när man behöver den personliga kontakten. Om vi vill skapa mervärde mot våra konkurrenter så vill man ha möta en människa. Det är inte datorer som kommer skapa det här mervärdet, för alla har möjlighet till den typ av teknik. Men efterfrågan på digital kompetens som man kan hantera de här datorerna kommer ju såklart öka för våra medlemmar. De kommer ha höga krav på sina kompetenser och deras arbetsmarknad ändras snabbt.
om man utbildar sig liksom till civilekonom och sen går man ut och jobbar, så kommer inte den utbildningen räcka hela vägen. Där man behöver kontinuerlig kompetensutveckling, man behöver omställning kanske om man blir uppsagd och sådär. Men och för att lyckas med detta så behövs ju kompetensutveckling hela tiden under arbetet. Och det vi kan se hos våra medlemmar är att det här ansvaret för kompetensutveckling väldigt mycket läggs på den enskilda individen. Det åläggs varje individ som är anställd att klara framtidens kompetenskrav, och det ges inte tid eller möjlighet från arbetsgivaren att kunna få den här tiden på ordinarie arbetstid. Vi har kollat lite på våra medlemmar, och hälften av Finansförbundets medlemmar som ägnade sig åt inläsning i samband med kompetensutveckling under förra året vittnade om att de fick göra det helt eller delvis på sin fritid. Så det är nästan hälften av dem som kanske till exempel behövde plugga till ett prov. Licenseringar och sånt är väldigt vanligt i vår bransch. De fick göra det på fritiden kanske. Samtidigt som man tar hem barn fick man plugga. Man fick ställa in en middag för man fick plugga. Och det här är liksom licenseringar som de måste ha för att utföra sitt jobb. Så det är ju ett problem som vi ser, att medlemmar får ta ansvar för sin egen kompetensutveckling. Och hälften av den planerade kompetensutvecklingen för våra medlemmar ställdes in. Och anledningen till det är att det inte har funnits tid till kompetensutveckling. Och bara drygt varannan av våra medlemmar uppger att de har en tydlig individuell kompetensutvecklingsplan. Och samtidigt vittnar de om ökad stress och arbetsbelastning. Så det är någonting som inte prioriteras här. Våra medlemmar får väldigt dåliga förutsättningar för att öka upprätthålla sin kompetens i takt med att arbetsuppgifterna förändras. De får varken den tid eller den vägledning som behövs för att kunna leva upp till de högre kraven som finns på deras arbetsmarknad. Och jag tycker att det handlar om en fråga om prioritering från arbetsgivarens sida. Jag tror verkligen att det finns resurser att prioritera det här om man vill. Men man kanske kan se en trend då istället där arbetsgivaren väljer att inte se till den befintliga arbetsstyrkans utvecklingspotential och kompetensutvecklingsmöjligheter. Och med det vill jag kan säga att jag förstår att uppsägningar inte går att motverka helt. Men, och det här vi såg tidigare om omställning, det är ju en viktig del. Men det kanske inte ska vara första alternativet att köpa ut en anställd. Det första alternativet kanske ska vara att se vilken möjlighet har den här personen att kompetensutveckla sig inom ramen för sitt arbete. Det blir ju en väldigt konstig sak om man ser på människor som lite slit och släng, att man tar in ny personal hela tiden. Och jag är också rädd att det kan bli ganska mycket fördomar som blandas in i det. Äldre kan inte lära sig dator, det här är kvinnojobb, det här är mansjobb. Det är nog lika bra att vi tar in någon nyutbildad och gör det jobbet. Och det här handlar ju om prioriteringar, att alla som är anställda i branschen ska få rätt möjligheter att ta till nya kompetenser. Och det grundas ju en tilltro till människans inneboende potential på något sätt, att kunna ta sig till nya kompetenser. Och därför tycker jag och vi att det är viktigt att kontinuerlig kompetensutveckling garanteras till anställda, att man får den här tiden och de prioriteringar som behövs. Och med det kommer ju också minskade inlåsningseffekter, som också är viktigt för våra medlemmar, att man inte ska känna att man inte har möjlighet att byta arbete, att man inte hänger med i det kompetensskiftet som finns, att man känner att arbetet springer ifrån en. Man kanske sitter fast på sitt arbete och kan inte byta om man vill byta. Det är ju inte bra för samhällsekonomin, det är inte bra för arbetsgivaren, det är verkligen inte bra för den som arbetar. Det känns ju väldigt tungt, det blir en psykosocial fråga liksom, att om man känner att man sitter fast på sin arbetsplats. Utan vi vill att våra medlemmar ska vara rustade för framtidens arbetsmarknad. Och man kan undra lite varför det har blivit så här, för att det är ganska tydligt att efterfrågan på just tjänsterna i privat sektor inom finansbranschen finns. Kunder vill gå till ett bankkontor, de vill träffa en banktjänsteman. Det här är något jag brukar följa, vad Svensk kvalitetsindex rapporterar om branschen. Och de säger att den bank som har mest nöjda kunder är den bank som har klassisk kontorsverksamhet. Och de skriver att fortfarande uppger 5 av 10 bankkunder att de har besökt ett kontor under det senaste året. Och det var 6 av 10 för 10 år sedan. Så det är inte en jättestor minskning med tanke på hur förändringen har skett på branschen, hur mycket kontor som stänger och vad arbetsgivarna verkar vilja ha för utveckling. Kunder vill fortfarande gå till banken. Och det man kan se då är ju att med mer begränsad tillgång på bankkontor är det inte märkligt att svenska bankkunder blir missnöjda. Förtroendet för branschen minskar, folk blir sura, och det här lägger de på
på de banktjänstementen som finns på de här befintliga kontoren, och det blir bara färre och de får mindre tid att ge rådgivning för att mer ska ske digitalt, men, och de får möta kunder som är arga och de blir stressade. Så det blir ett arbetsmiljöproblem också när man får fler kunder som är mer missnöjda. Samtidigt så ska de ta emot fler digitala kontaktsätt. Det är många banker som öppnar chatter, man ska ringa, man kan mejla. Så det kommer ju den vägen också. För det är egentligen den vägen jag tror att man kanske från banken skulle vilja att alla frågor kom in. Men det är inte så kunden vill. Så det blir någon slags motsättning där. Så det blir istället också ökad stress. Och jag tycker väl, alltså personligen tycker inte jag det är så konstigt att kunder vill gå till en bank. För att det är så här, känns väl ganska naturligt kanske, för det är så stora beslut. Det är så här, vart ska jag lägga mina pensionspengar? Hur ska jag ta det här bostadslånet på typ 4 miljoner? Jag vill prata med en människa. Jag vill att någon ger mig råd. Och det här är något som vi har inom Finansförbundet har jobbat lite på. Och vi har lanserat ett begrepp som vi kallar framtidskapitalet. Där vi liksom trycker på att just det här som vi pratade om tidigare, som Anna pratade om, att den kreativiteten, den sociala kompetensen, att få en människa att känna sig trygg, det kan inte datorerna i en serviceinriktad bransch ta över. Utan det är ju liksom, framtidskapitalet är det personliga mötet, att kunna ge rådgivning och trygghet. Och istället då för att skära ner på det här personliga mötet så skulle man kunna använda digitaliseringens fördelar och frigöra tid från till exempel administration, rutinarbete, sånt som datorer kan ta över, för att istället ha det här mer värdeskapande arbete som kunderna vill ha. Och rådgivningstimmarna. Och det är ju så här vi kan använda digitalisering och det mänskliga med varandra. Och det är ju det vi hoppas att utvecklingen ska gå emot. Med ja, god rådgivning, längre samtal. Och det är ju så vi minska stressen för de anställda i branschen. Och det är också så vi ökar kundnöjdheten, eftersom det är det här kunder efterfrågar. Och det är också så vi använder digitaliseringen till vår fördel. För att, som sagt, vi vill ju att digitaliseringen ska finnas. Vi vill ha en teknisk utveckling, men vi vill också använda den på det bästa sättet. Och jag tror också att det här är ett sätt att kunna få företag att stanna i Sverige. För i finansbranschen så är det en del företag som flyttar utomlands. För att det är billigare kanske. Och det ska inte vara det smartaste alternativet. Det smartaste alternativet ska vara att stanna i de nordiska länderna där kompetenspersonal finns. Och det ska kosta att inte konkurrera med kunskap. Utan istället, det ska vara liksom bättre att konkurrera med kunskap än med lägre löner. För att kunniga medarbetare och att ha medarbetare är en viktig resurs för företagen i branschen. För att det här är en serviceinriktad bransch. Och det är viktigt för samhället, tror jag. Liksom man ska, finansbranschen är ju ändå en bransch som är viktig att ha förtroende för. Det kunde känna sig nöjda. Det är en viktig bransch på det sättet. Så jag tror att om vi använder digitaliseringen till vår fördel och det mänskliga, så kommer det bli det bästa. Jag stannar där. Tack. Tack för det, Karin. Jag tror att vi gör så att vi släpper upp Peter på en gång och sen så tar vi frågor från båda två sen. Kan hoppa över den. Börja direkt här. Lite om förutsättningarna och spelplanen för journalistiken. Vi har pratat en hel del om digitalisering här på förmiddagen och den har ju slagit rätt hårt mot mediebranschen. Tryckpressar och papperstidningar känns väldigt 1900-talet, för att använda Bo Dahlboms språk. Det är någonting som... Det var intressant. Ursäkta, nu försvann den här. Där. Det är liksom, det är verkligen mobilapplikationer och nya digitala lösningar som gäller. Det är det som mediebranschen försöker verkligen hitta och skapa. Samtidigt så är det, jag har skrivit, att alla kan vara publicister. Alla kan publicera sig idag. Och det här skapar en konkurrenssituation för journalister som är rätt tydlig. Och journalistrollerna förändras väldigt mycket under de här, sen millennieskiftet. Deadline var ju ett begrepp förut. Det är ju knappt det nu. Det är liksom realtidsrapportering som gäller på olika sätt. Nya aktörer, Google och Facebook var ju två av de här fem herrarna
eller pojkarna som Bo Dahlbom tog upp tidigare idag. Det har ju blivit väldigt tydliga konkurrenter till medieföretagen. När man sitter på väg till jobbet så kanske det är väldigt många som klickar upp Facebook snarare än DN, oavsett om det är pappersvariant eller digital variant. Och här känns det som mediebranschen lite grann håller på att vackla på om de ska... De vill gärna spridas mycket och då vill man använda Facebook. Eller ska man jobba med Facebook eller ska man se det som en konkurrent? Där tror jag vi får... Det kan vi diskutera längre fram kanske. Men klart i alla fall att affärsmodellen som den har varit känd länge via annonser och prenumerationer drar in pengar för att publicera journalistik. Den fungerar inte längre. Man försöker få digitala intäkter, men det är svårt. Det är väldigt svårt. Och det har ju gjort att det har sett ut så här ganska länge. Eller ja, de senaste 5 åren ser man sådana här rubriker nu och då. Det är många jobb som försvinner. Och då ska man komma ihåg att det så som de traditionellt har sett ut försvinner de. Det görs fortfarande väldigt mycket journalistik och det konsumeras kanske mer journalistik än någonsin tidigare. Men just det är det här att ta betalt för det som är problemet. Men det finns också, för att hitta de här nya intäkterna så provar mediehusen provar nya vägar. Försöker, ni har hört native advertising, branded content och olika typer av sponsrat innehåll. Och självklart försöker man hitta nya sätt att tjäna pengar på. Det som är faran här är ju att gränsen mellan journalistik och reklam kan bli väldigt suddig. Och på sikt så kan ju det skapa problem för trovärdigheten för den journalistiska delen. Det är helt uppenbart. Men det är en stor strukturomvandling och det är självklart att man försöker hitta nya vägar. Och det måste man göra. Och då blir det lite... Jag såg tidigare här refererar man som till just den här strukturomvandlingen som någonting väldigt smärtsamt. Och det är det ju. Det är jobbigt. Men man måste också prova nya sätt. Sett till samhällsperspektiv så är det ett problem att antalet journalister minskar. Det är helt enkelt färre som ska producera mer. Det är färre som ska granska makten och samhället. Och i takt med att redaktioner krymper så blir källkritik, faktagranskning blir någonting som oundvikligen tummas på. Det är ett stort problem och det är någonting som branschen behöver se över och lösa. Nya typer av anställningar har vi sett de senaste 10-15 åren väldigt mycket. Och det handlar väldigt mycket om den kanske tydligaste, alltså visstidsanställningar, det som kallas för utlasningar, alltså ett begrepp där personer tas in men sägs upp innan de når företrädesrätt och liknande, har varit vanligt. Det som har hänt de senaste åren är att man, framförallt stora mediekoncerner, har startat egna interna bemanningsföretag där man hyr ut personal till de egna moderbolagen. Och det här kan man väl ha olika synpunkter på, men det man kan säga är att lönen i de här bolagen är väldigt mycket lägre än de som sitter kvar på direkt på moderföretagen. Och när man då pratar om att man behöver omfamna den här nya revolutionen och se det som någonting positivt och så ska man definitivt göra det. Men man ska inte glömma bort alla de här sakerna som också är bra med 5 veckors semester och jämlika löner och så vidare. Som är lätt att de försvinner lite när det skapas väldigt nya arbetstillfällen väldigt fort. Outsourcing har blivit mycket vanligare också. Tydliga exempel är väl kanske inom public service där folk tidigare satt fast anställda på de bolagen. Nu finns de i produktionsbolag och underleverantörer och jobbar där. Egentligen
ibland med samma produktioner, eller liknande i alla fall. Men de tjänar lite mindre och har inte lika lätt att ta semester och liknande. Det är ett problem kan vi se. Sen är det ju väldigt tydligt att den nya journalisten ska kunna väldigt mycket. Det är inte bara skriva utan även fota, göra alla olika saker egentligen. Redigera i en annan grupp som är på väg bort. Men om man tittar framåt, försöker spana lite. Karin pratade mycket om kompetensutveckling och det är en otroligt tydlig del i en bransch i stor strukturomvandling. Det finns idag krav på att våra medlemmar och journalister ska kunna programmering. De behöver inte vara programmerare, men de ska förstå konceptet. Kunna göra hantera stora databaser, göra journalistik av det. Finns det ett begrepp som har blivit databasjournalistik? Liksom. De ska förstå, jag menar, på redaktionen idag så är det självklart på alla fall de lite större medieföretagen att man har UX-are, alltså folk som verkligen ser till att användarvänligheten är tipptopp. Det handlar inte bara om det journalistiska hantverket längre, utan man måste också kunna paketera och presentera på ett bra sätt. Så att kompetensutveckling är väldigt viktigt. Och precis lite som Karin också var inne på, så är det i takt med att intäkterna sjunker, sparpaketen blir fler, så har inte, det är ingenting som erbjuds av via arbetsgivaren i någon större utsträckning, utan man får se till det här behovet själv väldigt mycket som journalist idag. Och tittar man på utbildning, vi gjorde en mätning förra året, ska göra en nu igen här, men då var det förra året vid den här tiden så var det 1900 journalister som utbildades in i en bransch då som, ja, ni såg rubrikerna tidigare, på väg där jobben blir färre. I sig inget problem om utbildningarna då också hänger med i vad som behövs. Vi pratar lite om programmering och UX och sådana bitar. Det måste också vara en del då för att de ska kunna vara attraktiva på arbetsmarknaden. Och det har skett en hel del där, helt klart. Det behövs göras mer. Sen en annan viktig del är vidareutbildning. Väldigt många av de här 1900 går grundutbildningar. Det måste finnas mer vidareutbildning för journalister. Speciellt då om man vill utveckla det här yrket och ta vara på strukturomvandlingen och de positiva delarna som digitalisering ger. En annan utmaning är tryggheten. Jag var inne lite på det med semester och just de här sakerna som kanske fackförbund har varit delaktiga i att ta fram. Det är många av våra medlemmar i de undersökningar vi gör som pekar på att den psykosociala arbetsmiljön börjar bli hopplös. Även de som känner att de har kompetens nog att vara kvar lämnar för att man orkar inte. Hat och hot har blivit en del av vardagen, vilket också vi kan se i undersökningar tyvärr leder till en ökning i självcensur. Det är tufft att arbeta som journalist idag. Och det här är ju liksom, på ett personligt plan så är det inte bra om folk lämnar jobbet för att de inte orkar. Kompetensen finns där men de orkar inte. Det är inte heller bra förutsättningar för att skapa bra journalistik. När man ser en ökad självcensur. Sen är det ju den stora knäckfrågan är ju finansieringen. Hur ska man få affär i journalistik? Man kan säga att egentligen så har journalistik på ett sätt aldrig burit sig själv, utan man har alltid haft andra intäkter. Annonser, prenumerationer och liknande för att finansiera journalistiken. Och jag tror att en sån här tydlig sak, Blocket var ju en gång en del av Schibsted. Alltså det är ju den nya annonsmarknaden verkligen. Nu är det ett eget företag som genererar stora vinster som inte har någon koppling alls
till att finansiera journalistik, i alla fall inte direkt. Och lite grann om journalistrollen och hur den kommer att utvecklas. Alltså robotisering och automatisering, det finns redan i mediebranschen. Det finns alltså att sortera stora mängder data och leta upp fakta och skriva notiser och sånt där, det finns redan där. Men det kommer alltid att behövas människor som gör de mer komplexa delarna av journalistiken. Så det är vi rätt övertygade om. Men det man kan se är att specialisten och att kunna hantverket, det journalistiska hantverket, ja. Men att bli specialist dessutom på ett område, att vara väldigt kunnig i en sak, kommer att öka möjligheten att vara framgångsrik. Och det kan vara, du kanske inte bara jobbar som programledare, utan du är programledare och så föreläser du om det här ämnet som du kan väldigt mycket. Du kanske blir expertkommentator på något sätt, du har en krönika i en tidning och så vidare. Och lite, om man ska uttrycka det så här superenkelt och ganska hårdraget, så om 1900-talets journalist var fast anställd på en redaktion och rapporterade om lite allt möjligt, så är nog journalisten om 20 år mera en expert, en specialist på ett eller kanske ett par tre områden, och jobbar med det på olika sätt. Som journalist ibland, som kommunikatör ibland, som expert ibland. Så att ja, det kommer att blandas ihop ganska mycket. Och rollen kommer att förändras väldigt mycket under de här 20 åren, tror vi. Det var det jag hade tänkt säga. Tack så mycket, Peter. Det var en intressant bild vi fick från Journalistförbundet och från Karin på Finansförbundet. Jag tänkte först med några tankar och reflektioner kring era två föredrag här. Blir det värdeskapande som banktjänstemannen går över till, just samtalet, mötet? Är det däråt vi ser, och en del som blir digitalisering? Är det som vi ser framåt? Ja, jag tänker det. Jag tänker att jag ändå hörde lite likheter här, att man kan använda digitaliseringen till att göra vissa enklare grejer. Det kan ju till och med vara skönare för kunden. Jag ska bara göra det här. Jag kan göra det via datorn. Jag behöver inte gå till ett kontor. Men när man behöver mer, det mänskliga, det värdeskapande, det större, den servicen, då vill man ju träffa någon. Och det är där jag tror att många banktjänstemännen på kontoren och så kommer att tänka att det är det bästa. För det liksom får ut det bästa av allting om man lägger mer fokus på det. Och det är det jag hör för journalisterna också, att man gör detsamma. Att det är där man kan lägga fokus, och så man kan använda digitaliseringen. Men journalisten kommer både att göra fler saker, sa du också, att bli mer diversifierad, en kombinatör på ett sätt som gör flera, fast kombinatör i bemärkelsen att vara olika roller, men också det mer värdeskapande, eller hur tänkte? Ja, alltså det kommer ställas krav på att vara väldigt kunnig och kompetent under eller i det område man uttalar sig om. För att annars finns det en stor risk att man avfärdas ganska lätt. För det finns, i och med att det finns alltid olika experter där ute som kommer att vilja diskutera det här med dig. Och då behöver du behöver kunna vidimera det du säger och det du har skrivit eller sänt eller vad det nu kan vara. Och jag tror att den delen blir väldigt viktig. Att kunna bli ta tillbaka den rollen som man kanske fanns för 30 år sedan, när det var, man öppnade tidningen och så berättade någon, så här ligger det till. Mm. Det har hänt ganska mycket sedan dess. Men jag tror att här behöver mediebranschen hitta ett sätt att bli trovärdiga i den rollen igen. Tack. Jag tänkte också på när det gällde vem som ska betala, var ju du inne mycket på, Peter. Och när det gäller bankerna då, på finanssidan, hur kommer det se ut framöver? Är det liknande? Ja,
det beror nog på vad man pratar om. Vem som ska betala för tjänsten eller vem som ska betala för det. Men jag tjänsten. För tjänsten. För det här är något som jag har, som har uppmärksammats lite. Jag tror det är i England där man har sett att det börjar bli så att de som har råd till god rådgivning får det. För det andra kan standardiserade kan datorn göra. Och det här är ju ett problem som kommer att behöva mötas i vår bransch i framtiden. Nu är det ju fortfarande så att, eller att man har rätt i sin banktjänsteman och så, man har ett konto, men jag tror att i framtiden då, att det redan börjar bli som att det kommer bli ännu mer så att det standardiserade, det digitala kan alla få rätt till, men det andra kan kanske de som betalar eller vissa kunder med mer pengar få möjlighet till. Och det är ju en samhällsekonomisk utmaning såklart, för att med hjälp av rådgivning och hjälp med sina investeringar så, det kan ju ge en person mer pengar, och om då kan vi se, kan det här skapa klassklyftor, ett sånt system och så. Så det är något som inte vi, jag har inte hunnit, vi har inte sett det jättemycket och därför inte hunnit se jättemycket på det än, men man ser ju den utmaningen. Vem betalar, om kunden ska betala, bara för det, vad skapar det för samhällsekonomisk utmaning? Absolut. Jag tänkte bara, alltså det finns ju just hur man ska betala för det. Ingen har ju hittat den lösningen än riktigt, men det är ju, det finns ju exempel, till exempel Blank Spot Project är ju ett sånt, där man via donationer och crowdfunding och medlemskap egentligen bygger upp ett medie, och där man egentligen, man publicerar för alla, men man låter medlemmarna vara med under reportaget. Då är de exklusiva och får veta hur det går till. Jag tror vi kommer att se väldigt mycket olika sådana lösningar som kommer att lyckas och kanske inte lyckas. Men det är ju det som är omvandlingen, liksom, helt enkelt. Och i den här snabba omvandlingen, ni tar båda upp just kompetensutveckling. Det är då arbetsgivarens ansvar att se till att man har den kompetensutveckling som krävs, kunna utföra sitt arbete och kunna fortsätta göra det. Men också då arbetstagarna som har också kanske då ett ansvar för kompetensutveckling, men där ni båda vittnar om att nej, men det här får man göra på efter arbetstid, eller det hinns inte med och det är för pressat. Är det... Ja, nej, men det är så det ser ut. Och vi har ju en växande skara egenföretagare eller frilansjournalister. Och där är det ju verkligen, alltså de ska ju sörja för det själva, men då måste de ju också ta extra betalt för det, så att säga, i arvoden. Och här har vi sett att arvoderna har ju stått stilla eller sjunkit. Så att det är ju en väldigt stor utmaning att försöka hitta. Man vill stimulera mycket nya former, men man får som sagt inte glömma bort att man kräver ökad kompetens hos de som ska leverera, men man kanske inte, det finns inte tillräckligt mycket pengar att betala för. Och det här är ju det är den här smärtsamma i det hela. Och här behöver man hitta intäkter så att man kan betala skäligt egentligen för tjänsterna. För annars är det svårt att kräva att journalisterna också ska höja sin kompetens om de inte får betalt för den, när de väl har tillgodogjort den, så att säga. Nej, men precis. Det är klart att man som arbetstagare har ett ansvar kanske att så här, ta chanser och sånt, men då måste du också den möjligheten ge så att resurserna finnas. Så det behöver inte utsluta varandra. Och jag skulle vilja säga att i finansbranschen så finns det pengar att investera i de anställda. Vi har ju sett också, precis som du säger, mycket sparpaket, och det är många som sägs upp och det är många kontor som läggs ner, och det här är rubriker som kommer hela tiden. Men det handlar ju om att man är kanske mer benägen att spara in på just kostnader på de anställda. Och det är där man liksom lägger sina sparpaket för att kunna säkra fortsatt till exempel aktieutdelning och vinst. Så att det är ju, det handlar ju också om prioriteringar, för att i finansbranschen så finns det pengar. Det väljer de var man vill lägga dem. Ja. För vi ser ju också, för det är ju den givna, ja, men det måste finnas kompetensutveckling. Sen kommer det då, som Anna Breman säger, ja, men vi måste vara beredda på att kanske behöva byta sektor. Och kanske också för att vi kanske har jobbat inom, kanske inte just era branscher, men man kanske har gjort andra saker. Och man påbörjade en utbildning när man var 20, och sen när man börjar bli 45-46 så vill man göra, och då pratar vi om en frivillig omställning, inte att den var tvungen att vara det, att man vill göra det. Och just den möjligheten att då kunna
kunna ta ett vidare steg. Men det blir ju en annan fråga. Men hur ser ni just på den, att när hon säger att vi måste nog vara beredda på att byta sektor? Ja, det måste vi ju. Men jag tror inte att finansbranschen är en bransch som kommer att försvinna. För det är ju att medel förs mellan människor som vill låna och folk som vill investera. Att vi kan betala, att vi har en finanssektor. Det är ju en samhällsbärande del av ett välfärdssamhälle. Så att jag tror liksom inte att finanssektorn på något sätt är på väg att försvinna. Men det sagt, vill man byta jobb så är det klart att man måste kunna göra det. Och jag ska jobba jättelänge. Och då är det väl ganska naturligt att man vill byta bana. Och det är väl jättebra om man har ett samhälle som kan uppmuntra till det. Och det är ju något som ni på TCO har drivit ganska mycket. Att man ska få möjlighet till att vidareutveckla sig, bilda sig när man är vuxen. Och att man kanske på något sätt kan ha utbildningarna på andra sätt. Så det inte är där de här 3 år på ett ställe där man får de här pengarna. Så att man kanske kan kombinera på något sätt. Sånt. Så det är väl det är ju bara bra om man på något sätt ges en möjlighet att omställa och byta arbete under ett jättelångt arbetsliv. Mm. Så det är ju, ja, men det är absolut. Jag tror att lite av den här flexibla journalistrollen som jag pratade om, alltså tittar man på en del framgångsrika frilansjournalister så de jobbar lite så idag redan. De jobbar journalistiskt ibland, lite de är moderator i Almedalen ibland, de föreläser om olika saker. Och jag tror att vi kommer få se det mer och mer. Att det är den det kommer att breddas liksom, det område som journalister kan verka i. Och sen får vi se om 20 år vad vi kallar journalistik och inte. Men det kommer att det händer väldigt mycket för den här gruppen, helt klart. Mm. Kombinatör kunde då vara en, kanske både anställd och hoppa in på olika. Ni har svarat på hur den största förändringen kommer att ha påverkats här om 30 år. Och vi har fått ett resultat som vi har haft här ett tag. Miljöanpassning är en del. Är någon som vill kommentera, ställa någon fråga kring den här? Men miljöanpassning är en del som vi behöver. Okej, digitaliseringen, ja, den tror vi ju självklart kommer att vara en väldigt stor del. Som vi kommer återgå att byta tjänster med varandra igen, precis som förr, med den enda skillnaden att nu vill vi ha betalt för tjänsterna i pengar, men det kommer att vara övergående. Okej, det kanske blir den gamla bytesmarknaden. Den kanske kan vara en det kanske kan vara kombinatör och byta tjänster. Ja, möjligt. Ja. Mm. Ja, här var det en fråga. Mikael, kan du? Kenneth Abrahamsson heter jag. Jag har sysslat mycket med finansiering av forskning om arbetsliv och så. Jag tycker det är en jättespännande konferens och ansatserna och era beskrivningar av hur yrkena förändras mot ett allt mer gränslöst arbetsliv. Jag var på en bank vars namn börjar på N och då blev man uppringd av en sån här personman. Utanför vid kontoret för kunder så var det en kö ända ner till Lernia vid Liljeholmen. Det visar lite grann vad som händer i utvecklingen där. Men jag tänkte säga att det har ju skett väldigt mycket. Vi tittade på det på 90-talet. Då var det 2 jobb man lyfte fram. Det var personliga assistenter, alltså i välfärdssektorn, och så var det, då hette det inte finansanalytiker, då hette det finansvalpar. Då kom det väldigt mycket, men nu är det väldigt mycket robotar och mycket digitalt. Men vi har inte beaktat den nya demografin. Alltså att vi lever allt längre, många människor behöver vård och omsorgsstöd, allt kan inte det civila samhället fixa, och vi har en väldigt stor migration som också ställer en omställning. Så hur ser ni liksom på förändringarna i samhällsstrukturen? Det är inte bara digitalisering, utan det är demografin som påverkar jobben. Sen tycker jag det var jätteintressant att lyssna på det som journalist. Alltså för det liksom speglar lite grann det gränslösa arbetslivet. Och på banksidan har man kanske fortfarande en arbetsplats. Annars är det ju så att arbete och plats är olika saker nu för tiden. Jag är kopplad till Luleå tekniska universitet, men jag är ju aldrig där. Men då frågar jag, var jobbar du någonstans? Ja, men lite här och var. Så att gränslöst, så att säga. Mm. Ja, det var liksom lite diffusa frågor. Men grundfrågan är egentligen, alltså,
i diskussionen så beaktas inte den stora demografiska omvandlingen och den regionala urbaniseringen och segregationen, utan allt verkar liksom jättepositivt nu. Det blir som en väckelserörelse. Vi måste också se baksidan. Ja, okay. När det gäller just den biten för mediebranschen och journalisterna, så är det ju, någonting som branschen har varit dålig på, att vara, så att säga, representativ. Och speciellt nu då när det finns stor migration, det är någonting som vi behöver jobba mer med. Vi som förbund har sett det här och börjat jobba mer med det. Det finns olika typer av... vi har varit med och sponsrat ett nyhetscafé för nyanlända för att de ska kunna ta till sig svenska nyheter och hur de kan jobba med det och sådär. Det finns också exempel på där kanske framförallt frilansar faktiskt har hjälpt journalister som har flytt hit att med kontaktnät och möjligheter att jobba som journalist även i Sverige. Ja, precis. Det är ju lite olika saker att vi får en äldre befolkning. Det kommer ju såklart skapa en utmaning för att vi kanske måste jobba mer och längre. Och det kommer också behövas väldigt många som arbetar inom välfärdssektorn. Och det är ju en sak, men det här med migrationen, där får man ju också se att det kommer ju många utbildade ekonomer och så hit. Och det är ju jätteviktigt att vi som bransch kan fånga upp när människor kommer hit. Och där är ju också kompetens en viktig fråga, att man liksom tar del av de partsgemensamma satsningar som finns i bristyrken, men också att man kanske större samhälleligt liksom ser till att de som kommer hit som har utbildning får en mer utbildning och kommer in i branschen. För det är jätteviktigt att med representation. Mm. Precis det. Var fjärde som kommer är välutbildad. Och där just valideringen och se till att skapa de här snabbspåren där vi då från TCO har varit med och föreslagit hur man kan göra, är ju en väldigt viktig fråga och för mottagandet. Och där vet vi ju nu att både på lärarsidan, på vårdsidan, så tittar man på hur man snabbt kan ta in våra nyanlända som har så av många av dem som är välutbildade som kan gå direkt in till tjänstemannayrkena. Sen såklart att demografin, om man tittar på de här filmerna med barnen som jag rekommenderar att titta på om ni inte har sett, vad säger de? Jo, men de kommer jobba som förskollärare, de kommer jobba i vårdpersonal och lärare och så vidare. Det är såklart att just de här yrkena där du har liksom kontakten, mötet kommer att finnas kvar. Sen kan man ju ställa sig frågan hur mycket kommer robotar finnas i framtiden. Vi vet att om man tar Japan som exempel, så har man kanske då i hemmet en liten robot och man trivs väldigt bra med den roboten som går och hämtar saker i hemmet åt en, istället för att det kommer hem någon från hemtjänsten. Så att hur mycket vi kommer att tycka om att ha det så, det får vi nog. Jag läste en väldigt intressant bok som heter Äkta robotar, där hur vårt förhållande till robot är. Och vi kan tycka om de här robotarna väldigt mycket, stod det i den boken, till exempel när det var alla möjliga inom krig, då tyckte man synd om den här roboten som blev sprängd och så. Så att det blir väl intressant att följa. Jag tror att vi kommer få en relation. De visar ju också när man som lärare att använda en robot i inlärning faktiskt har väldigt god effekt och att barnen gillar det. Så att, jag vet inte. Vi får väl återkomma om 10 år. Ja, en fråga här. Jag har egentligen 2 frågor. Jag tycker det är intressant att höra på er, men däremot så slås jag av att ni pratar utifrån era medlemmars intressen, tvärt emot vad som sades där inne, att man kanske måste ta ett lite större perspektiv när man pratar framtidens jobb. För det är kanske helt andra medlemmar ni kommer ha i framtiden. De kanske ju kommer kallas andra saker, men de kanske ändå medlemmar i era förbund. Då tänkte jag dels det som sades om att det är förtroende branscher som ni båda jobbar med, både journalistik och finans, handlar om förtroende. Hur gör man till exempel inom journalistik där man då kommer att ha de här kombinationsrollerna, att ena dagen vara moderator för en där olika intressenter är med och andra dagen skriva om det. Hur kan man liksom bli tydlig i förtroendet? Och när det gäller rådgivning, om det ska bara de som får
som har pengar som får den goda rådgivningen, kommer det att spela roll? Det var egentligen mina frågor. Men sen så tänkte jag att jag skulle egentligen vilja att ni fokuserar lite mer på vilka nya arbetsuppgifter. Det är inte bara digitalisering som gör att yrkesrollerna förändras. De har alltid förändrats. Ska jag börja? Kör. Kör. Du har helt rätt när det gäller att man pratar utifrån medlemmar. Det jag måste säga då är att det jag, när jag säger det så tänker jag tänker på befintliga medlemmar, men jag tänker på också sådana som kan bli våra medlemmar. Och jag tror att när man, just när rollen splittras upp, vi har ju till exempel frilansare idag som jobbar som journalister men också som kommunikatörer eller annat. Och de kan ju vara medlemmar idag. Och jag tror att det här är någonting, vi har nu precis startat en utredning på uppdrag av förra kongressen på vilka ska kunna vara med i förbundet i framtiden. För det är just, vi måste liksom utvärdera hur det här ser ut i och med att rollen förändras så tydligt. Och din fråga med trovärdigheten, där tror jag att det är, jag menar ni, om ni har varit inne på någon av de stora kvällstidningarna så är det på webben så är det svårt ibland att se vad som är sponsrat innehåll och inte. Och jag tror att enda möjligheten är att nästan vara övertydlig. Verkligen berätta varför har vi gjort den här artikeln, på vilka grunder. Är det ett sponsrat samarbete så ska det vara väldigt tydligt. Det är liksom enda chansen att det där, att man kan behålla trovärdigheten. För nu är man inne och tummar lite på det där. Och det är inte bra. Mm, tack. Vill du tillägga någonting? Ja, det här med befintliga medlemmar är också något som vi jobbar mycket med. Och i vår bransch är det ju så att det kommer upp väldigt mycket nya företag som är så mycket så här appar och sånt inom finansbranschen som vi idag inte riktigt når. Och det är ju en utmaning som vi jobbar mycket med, att, liksom, att de ska bli potentiella medlemmar, att de ska vara en del av facket och få rätt till kollektivavtal och så. Så det är ju det underlaget jag har, de undersökningar, arbetsmiljöundersökningar och sånt, det har ju skickats ut till medlemmar och därför pratar man mycket om det. Men jag ser mig också som en företrädare för potentiella medlemmar och vi vill ju att finansbranschen ska vara en schysst bransch där folk har kollektivavtal och schyssta villkor. Så det är ju självklart något vi jobbar med, att det ska bli att de nya aktörerna också ska ha kollektivavtal. Tack för era ord. Och självklart, ja, vi får återkomma. Vi får ha uppföljare om något år här på just ytterligare vart vi är på väg någonstans. Men klart är i varje fall att vi vill vara ett TCO och alla TCO-förbund vill ju välkomna framtiden. Vi vill se utmaningarna och ta oss an möjligheterna för att förändringen kommer. Det vet vi oavsett hur vi, det handlar mer om hur vi ska förhålla oss till den. Jag får nog säga tack för att ni lyssnade och tack till alla för det här seminariet, för att jag respekt för att ni ska få er lunch. Och så vill jag tacka Karin så mycket med en liten TCO-choklad och Peter också. Tack så mycket. Tack. Tack allihopa.